går med bara 600 delar mellan de två förarna. Daniel Wallin på spår och kommer stanna på 45-15. Då har vi den som är bästa placering så här långt när vi har sista föraren klassat. Jimmy Holmqvist, gårdagens ledare från Ekerik Erke i väg med Volvo S40. Katalysator och fördelning är anmälare och då ska vi se Jimmy Holmqvist kommer upp på 22-20. En bra mellantid för Jimmy Holmqvist som leder med 1400 delar. Och då vet vi att Jimmy Holmqvist igår ju var snabb på slutet också. Jimmy Holmqvist på väg upp mot mål, 45-15 på Daniel Wall och Jimmy Holmqvist klockan stannar på 45-15.